Välkommen till GTA Online. Idag så kör vi Sumo 4, vilket jag ser jättemycket fram emot. För här är den på Maze Bank, och det betyder fyra stycken bilar på Maze Bank som ska putta ner varandra. Alltså det kan bara sluta kaos. Vi kan välja Izzy, Rhapsody, Panto. Alltså man måste köra Panto någon gång. Men vi kör, jag tror vi kör på Izzy, alltså jag gillar den, den är soft. Och man hade fyra lag på den här, man kunde ställa in. Men jag tog fyra lag och vi fick inte se vilka som är. Jag tror det var Jaya, Sweewolf, Ottomania och jag. Tror vi fyra. Så att vi har ju alltså såhär, fyra lag, vilket är galet. Och vi är en snubbe i Panto. Okej, okay, vi ska sätta på Pantos snubbe först, okej? Okay? Nu kör vi. Kan vi få... Nej, kom igen, det är med Panto, det är med Panto. Alltså den här banan, jag är så taggad på er. Alltså den är... Vi är uppe på Maze Bank, det här är läskigt. Det här är inte stor bana alltså. Alltså jag gillar det bara som krock. Åh, en helikopter. Coolt. Kan vi få ner Panto nu? Är det dags för Panton att åka eller? Ja, det är det. Ja, det är det. Där fick vi en kill. Okej, okay. En snö. Man ska inte den här Panton. Panton är asko. Panton är coolast i spelet. Men man kan inte... Kan vi... Oh, vad händer? Det är tight. Kan vi försöka... Oh, ja, nej, man. Nej, orange snubben nästan ute. Om vi inte handbromsar. Jag är så jätteovant utan handbromsar. Alltså. Det är verkligen jättesvårt om man inte handbromsar att undvika att bli... Ja, oh, det är jäkla svårt att köra så segt. Oh, jag vill nog gilla till där, alltså. Vi tar det, vi ska ta det, vi ska vinna, okej, okay. Vi ska vinna den här. Ifall vi bara kan putta, vi teamworkar på att putta ner någon snubbe först. Här har vi två stycken snubbar på den lilla bilden. Vi börjar med lilla bilden då, ifall vi kan få det. Alltså, vad är det här? Vad är det här för något? Ja, det här blir kul. Jag vill inte bränna mina däck, de kommer sprängas så hårt. Så vi tar och släpper den. Ska vi ta några körvisare? Nej. Alltså, åh. Jag såg att man kunde välja bilklass. Jag tog det som var första. Man kunde ha lite superbil och sånt, men det känns så riskigt. Alltså, åh nej. Kommer man överleva på... Åh, han är så nära, han är så nära, han kommer putas där som vi är. Men han sitter fast. Kolla, han är inte riktigt utanför. Han klarar sig. Alltså, han är en mirakel att han lever i den lilla bilen. Kan vi ta den orangea bilen nu då? Ifall vi... Åh, nej men lilla bilen, åh lilla bilen. Alltså, det är såhär, ett däck utanför, det är så nära. Det är så nära. Kan vi ta... Åh, alltså, det är så segt. Man bara står såhär och puttar varandra och säger, jag tänder. Okej, nej, åh nej, vi kommer där. Åh nej, nej, han fick oss. Jag bara, vi ska vinna den här 3 sekunder sedan, David. Nej, den är svår alltså. Jag gillar att vi flög ut i bilen när vi dog, det var brutalt. Den är svår alltså, den är jättesvår. Den är fett liten, men den är riktigt kul. Men alltså jag tror kanske superbilen hade varit lite för snabbt där. Problemet med de här bilarna nu är att man fastnar ju så här och bara ligger och typ så här kramas. Alltså, och nu åker... Åh, oh, det var nära. Åh, oh, nej, kan jag backa? Kan jag putta ut den och backa in? Det är fantastiskt. Så tuta på slutet. Det var snyggt, det var snyggt gjort. Men problemet är att man står så där bara kämpar emot och typ inget händer för alla bilar är lika snabba. Förutom Panton. Panton var inte det bästa valet, tror jag inte. Men jag tror man får... jag tror man får liksom välja... Typ så här, alltså man får ju välja bil. Jag antar att alla har sina egna styrkor. De lär inte ha typ så här random bil som är så här, hur dålig som helst med. Men Panton är säkert bra på att typ fly från de andra bilarna eller på att bli nedknuffat. Någon anledning måste finnas att man tar Panton. Förutom att typ såhär dö med stil liksom. Det är största anledningen. Okej, okay. Vi vill ta den lilla snubben för det är han som leder. Så den lilla snubben är den vi är ute efter. Ifall vi kan försöka ta honom. Nu vet inte jag det här, men det känns som att vi kanske gör det. Alltså, ni ser, det här är lite det som är... Oh. Lite det som är problemet med den här banan, att den är så här jätteliten. Men alla bilar bara, åh kolla, rosa bilar kommer åka nu. Rosa bilen ligger inte bra till. Alltså, man har ingen kraft. Man kan inte få någon så här puttenergi, utan typ så här. Kan vi putta en rosa bil? Alltså, det här är liksom så här banan i ett nötskal. Oj, där åkte. Åh, den rosa bilen var flög. Nej, den sitter fast där. Kan vi, oh. Okej, okay. Det där, alltså den är väldigt så här. Svårt att få lägen på den här banan. Ut med lilla bilen, ut med lilla bilen, kom igen. Han ska inte få vila 2 rundor, han har fått en runda. Så han får inte ta en till, för det gick inte att ta mer än... Åh, putta på mig orange bilen. Ut med lilla. Ja, okej, nice, nu har vi en till runda oavsett. Kan vi få ner en orange? Ner med dig, jag vill vinna en runda, snälla. Kan vi... Han dödade sig själv, jag puttade honom, han hade gissat sig av. Jag tog en runda, nice. Grymt. Men alltså, den här banan är jättesvår, för man kan inte köra så standard demolition derby. Då kan man ju åka runt, så här, ta fart och så här, köra in. Nu måste man typ låta de andra ta fight och sen backa några steg och sen typ köra full fart. Och så här, full fart är så här 3 kilometer. Det är för det för att du tagit superbilar är att även fast man bara så här lite så här sträcka, startsträcka, så kan man få igång lite fart i alla fall. Vilket hade varit att föredra. Men det är kul, alltså vi skulle kunna köra om den senare med annan bilklass, typ så här superbilar eller något. Det kan vi göra.
Så att den lila bilen enda, lila och gröna bilen, det är bara vi två som har vunnit rundor. Och det är bara första till två. Man kunde inte ta mer än två rundor, så att döda den rosa bilen precis sig själv. Men bara tog en liten omväg, så jag ska köra ner för ban. Åh! Rosa bil låg där. Alltså det är så synd med den lilla Phantom. Jag orkar inte, stackar. Kan vi, ifall orangea bilar kommer och knuffa på oss, så... Åh! Åh! Ut med dig lilla bilen! Ut med dig lilla bilen! Åh, nära! Kan vi... jag gillar helikoptern som bara åker såhär kamera och allting. Den bara såhär får såhär fetaste vinklarna någonsin. Såhär tre stycken Mini Coopers på tusentals. Såhär Italia drop, gone wrong. Och vi kommer där nu. Och vi kanske kommer... Åh, vi klart. Åh, det där var illa. Det där var illa. Alltså det här är riktigt såhär Italia drop, gone wrong. Helikoptern bara såhär kommer bli så känd på YouTube. Såhär värsta virala videon och allting. Men... Jag vet inte. Vad händer? Vi bara står och knuffas. Jag undrar ifall det hjälper att backa, för ni märker alltså man backar, kolla vilken så här grym acceleration man får. Man får jättemycket fart när man backar, så att det kanske skulle typ såhär, är det som är hemlighet att så här backa in och putta ut dem och backa in i dem. Jag vet inte, kanske. Lila bilen är ju liksom hotet, så att ifall vi kan få ut den så är det perfekt nice, okej. Okay. Vinner vi, tar vi orangea bilen nu, då vinner vi, okej. Okay? Det är det vi är ute efter, vi, åh, vad händer där, kolla vi puttar, vad händer? Jag typ fastnade i så här konstigt läge, så jag kunde så här snurra runt och bara putta ner dem. Vad konstigt det var. Jag har ingen aning. Kan vi få... Åh, kolla knuffen. Alltså, 1 minut och 36 på oss. Jag får känslan av att vi har den här som... Hjälp. Kan vi... Ah, kom igen. Jag vet inte. Vad är planen? Vad är hemliga taktiken? Hur gör vi för att vinna? Vinner, tar vi och puttar ner orangea bilen. Då vinner vi. Alltså, då vinner vi. Det var nice. Det var nice att vinna första sumo vi kör på LeMay's Bank. Men... jag vet inte vad hemligheten är. Antingen så bara ger vi honom allt vi har och bara gör så här konstigt snurr om igen. Eller så... Åh, oh, den hade kunnat vara perfekt. Den hade ju fått honom en backe där. Det hade varit... Åh, nej. Det var lite läskigt, Men, nej. En minut, alltså sen blir sudden death. Ifall jag är inte så jätteduktig på sudden death. Det är så att jag aldrig har kört det, tror jag inte. Så att det kanske... Kolla, vi kommer så här konstigt pantomläge, som precis. Mini Cooper-läge. Man bara så kan så snurra honom och så här putta. Alltså, det ser jättekonstigt. Nu har vi chansen, och så fick jag inte in läget. Nej. Åh oh, nej, nu ligger vi där till. Nu han har chans nu. Vi måste dra, okej. Okay. Ska vi testa backen då? Testa backa in honom. Försöka få in så här nog mer kraft. Kan vi få honom nu? Kolla, nu kommer vi nästan i läget igen. Alltså det är jättekonstigt, det är fett riskigt att göra det. Vi har 27 sekunder kvar, alltså sen så är det sudden death ifall vi inte kan få ut honom nu. Nej, kom igen. Alltså det är jättesvårt, jag vet inte hur vi ska få ner dem. De här bilarna har ingen puttkraft alls. Det är såhär värsta... Nej, vi hade ju läget där, Har vi nytt läge strax? 10 sekunder. Jag vill ju vinna, det vore kul att vinna där. Men... 4 sekunder alltså. En sekund, okej, nu är det sudden death. Vart kommer bubblan? Åh nej. Alltså sudden death, vad är hemliga taktiken inte att vinna här då? Inte bli puttad antar jag, men vad för taktik finns i sudden death? Kan vi... Nej, han är nära, kom igen. Det är tajt, det är jätteläskigt, kolla, det blir bara mindre och mindre. Jag kan inte se vart... Ah, det är så nära nu! Bubblan är så liten! Kan vi bara stå stilla så här? Vi står i mitten, ifall han inte puttar så kommer han dö. Han kommer sprängas, jag rör ingenting. Kom igen, springs, jag står ju perfekt. Kom igen, han kommer sprängas va. Ja, vi vann genom att jag bara ställde mig stilla. Det är hemliga, hans bil spawnade igen. Det är hemliga taktiken. Ställ dig på hårt och bara stå stilla. Alltså nej, vi vann. Jag kan inte skriva. Vi vann. Grymt, första matchen vi körde. Team Green alltså. Go Green, Vape Nation, eller vad man säger. Ni vet, Vape Nation, ni hoppas ni inte vet. Hårdare alltså. Men vi vann bra grejer, vi vann, dog inte en enda, jo vi dog en gång när vi blev uppputtade av någon bil. Alltså det var en kul bana, den var jättesvår, men den var, finns det ätbara eller 22 Ica? Absolut, det är bara gå till grönsaksdisken och sitta med. Men den var riktigt nice bana, jag gillar, vi får köra fler gånger, vi skulle kunna köra med superbilar eller sportbilar någon annan gång. Det vore kul, offroadbilar, något såhär, monstertruckar, det vore asgaligt. Men hur kör faktiskt allt för avsnittet, lämna tryck på like om det, så syns nästa avsnitt av GTA Online.